Stina Larsen, vi står här efter 2-0 hemma mot Paris Saint-Germain. 4-1 totalt sett över två matcher. Vad är din känsla direkt efter match? Ja, men lite besviken, men också stolt. Jag tycker att vi gör två bra matcher. Vi fighter och vi kan vara stolta av insatsen, men det räckte inte. Det med ett bra lag, men att jag kände att vi hade chansen idag. Vi var nära, men ja, sån är det. Om du skulle sammanfatta matchen? Jamen, tycker allt går efter gameplanen. 0-0 till halvlek. Sen får de mål i en halvlek. Blir lite jobbigt, för då måste vi upp och göra två mål. Men vi fortsätter. Vi får och komma till chanser. Men och idag lyckas det inte. Och sånt där. Men vi fick kämpat hårt, och det tycker jag vi kan vara stolta av. 1-0 innebär naturligtvis att ni låg under med två mål totalt, men när de gjorde sitt andra mål för dagen så blev det ju tre mål när de behövt göra för att vinna. Var det där någonstans du kände att det blev lite tuffare uppförsbacke än vad det kanske var tänkt från början, eller när slog det dig? Ja, men då blev det såklart tufft. Men jag tror att för oss var det viktigt att visa dem och oss själva att vi kan vara med. Och vi fick bara fortsätta kämpa och tro på det till sista minut. Och det tyckte jag att vi gjorde. Sån är det. Sen har vi pratat om det mycket tidigare, men det var nytt rekord för BK Häckens damlag idag med 5118 supportrar som fick se er kämpa matchen igenom. Märkte ni av det på plan och i så fall hur? Ja, men det var grymt med så många folk på läktarna. Och vi kände energin, så ja, jättetacksam för att så många folk kom och kollade idag. Det var grymt att spela. Om vi ser det över två matcher också, de här som har varit, var skiljer det sig mellan er och Paris Saint-Germain? Ja, men jag tycker att hade vi var av våra spelare kunde spela på deras lag. Så det handlar om känslan att vi tror på oss själva, att vi är tillräckligt bra, för det tycker jag vi är. Vi kan spela med dem här lag. Så skillnaden är att de spelar de här matcher oftare än vi gör. Så vi får ta väl lära, och så ja, fortsätta jobba hårt, för vi är ganska nära, och jag tycker att vi kan spela mot de här lag. Känner du att du får ut någonting av de här matcherna sen, nu när det kommer in i sluttampen av damallsvenskan? Ja, men självförtroende och också speltempo. Det går lite snabbare här. Så det får vi ta med och så fortsätta som vi gör nu. Gott. Tack Stina Larsen, och stort lycka till framöver.